Nu ska det finnas tillräckligt med personal, tillräckligt med platser. Man ska kunna planera för att bygga ut förlossningsvården i Sverige. Det föds fler och fler barn i stora delar av Sverige. Det är klart att alla ska kunna få en bra förlossning någorlunda nära hemmet. Regeringens nya satsningar i budgeten väntas uppgå till runt 44 miljarder kronor. Förutom 4,7 miljarder kronor till vården, där man bland annat satsar på förlossningsvården, finns andra förslag. Sänkt pensionärsskatt med omkring 400 kronor i månaden och höjt underhållsstöd för ensamstående föräldrar. Men flera bedömare är kritiska till regeringens nya satsningar i budgeten. Men generellt så är den ju ganska stimulativ, alltså ger en expansion till den svenska ekonomin. Och i ett läge när svensk ekonomi redan är stark så kan ju det här öka risken för överhettning och därmed då leda till felaktiga investeringar. Ja, tittar vi på svensk ekonomi idag och särskilt tillväxten i huvudstadsregionen så ser vi nästan kinesiska tillväxtsiffror. Och då är jag väldigt bekymrad över att man fortsätter att stimulera ekonomin så pass mycket som man ändå gör i den här budgeten. Jag skulle gärna vilja se att man istället tittar framåt och investerar i konkurrenskraft och gör det mer lönsamt att jobba och starta och driva företag i Sverige.